Hej och välkommen till vår svensk podcast. Kul att du är med idag igen. Idag pratar vi om något som finns i varje samtal. Din åsikt. Ja, det finns verkligen överallt. Någon frågar dig, vad tycker du eller hur känns det för dig? Och då blir det stopp. Precis. Och det är intressant. Du har en åsikt, du vet vad du tänker. Men på svenska kan du inte säga det. Ja, exakt. Tankarna finns där, men orden saknas. Och det är problemet vi löser idag. För att ha en åsikt är en sak. Att uttrycka en åsikt på svenska är en annan. Och man måste vara försiktig. Ibland vill jag säga något, men jag vill också vara artig. Väldigt bra poäng. Det tar vi också upp idag. Hur säger du din åsikt klart och direkt? Och hur säger du den när du inte håller med, utan att låta oartig? Det är en viktig skillnad. Precis. I Sverige pratar man ofta rakt på sak. Folk säger vad de tycker, men det finns ändå sätt att uttrycka sig vänligt. Och idag lär du dig just det. Hur du säger vad du verkligen tänker. På svenska. Klart, direkt och naturligt. Det behöver jag verkligen. Mycket bra. Men innan vi börjar, en kort sak till. Vi har ju skrivit vår första bok. Den handlar om korta berättelser från vardagen i Sverige. Samtal mellan riktiga människor. Åsikter, diskussioner, reaktioner. Precis det du lär dig idag. När du köper den stöttar du podden och hjälper oss skapa mer innehåll. Stort tack för det. Länken finns i kommentarerna. Och nu kör vi. För idag säger du vad du verkligen tycker. På svenska. Jag är nyfiken. Perfekt. Då går vi till första kapitlet. Bra, då kör vi igång nu. Jag börjar med den viktigaste frågan. Hur säger du på svenska att något är din åsikt? Inte ett faktum, utan din personliga tanke. Ja, det är viktigt, för åsikt och faktum är ju olika. Precis. Och det finns några enkla startsatser som du alltid kan använda. Den viktigaste är jag tycker att. Till exempel, jag tycker att det är en bra idé. Jag tycker att det är en bra idé. Mycket bra. Eller ännu enklare, jag tycker det är en bra idé. Utan att. Båda varianter fungerar. Jag tycker det är en bra idé. Perfekt. Och sen finns också jag tror att. Det låter lite mjukare än jag tycker. Jag tror att det är svårt. Mycket bra. Och jag känner att det säger man väldigt ofta på svenska. Och jag känner att det här är riktigt intressant. Perfekt. Och en till mycket naturlig variant, enligt mig. Det betyder ungefär i min mening. Enligt mig är det inte rätt. Mycket bra. Det låter lite mer formellt, men det är en stark mening. Så jag har nu redan 4 olika starter. Jag tycker, jag tror, jag känner och enligt mig. Precis. Och du kan använda dem alla. Beroende på situation och känsla. Jag ger dig några fler exempel så att du hör hur naturligt det låter. Jag tycker att vädret blir sämre idag. Jag tror att det är ett bra beslut. Jag känner att vi borde göra det annorlunda. Enligt mig är det för krångligt. Jag känner att vi borde göra det annorlunda. Mycket bra. Det är en mening du kan använda i många situationer. På jobbet, med vänner, i diskussioner. Nu gör vi en liten övning. Säg allt högt nu. Säg, jag tycker det är en bra idé. Jag tycker det är en bra idé. Nu. Jag tror att det inte stämmer. Jag tror att det inte stämmer. Nu. Jag känner att det är väldigt intressant. Jag känner att det är väldigt intressant. Nu. Enligt mig är det för enkelt. Enligt mig är det för enkelt. Mycket bra. Det här är dina 4 åsiktsstarter. Enkla, tydliga och direkt användbara. Jag märker redan att jag kan säga mycket mer än innan. Precis. Och det är bara början. I nästa kapitel ser vi hur du håller med och säger emot. För att uttrycka en åsikt är en sak. Att reagera på andras åsikter är en annan. Ja, det är ofta svårare, särskilt när jag inte håller med.
Precis det gör vi härnäst. Bra, då går vi nu till en väldigt viktig del. Hur reagerar du på andras åsikter? Hur säger du att du håller med? Och hur säger du att du inte håller med? Ja, det här kommer upp hela tiden i samtal. Någon säger något och jag vill antingen hålla med eller säga emot. Men jag vet inte hur. Och för det finns det mycket enkla meningar. Vi börjar med att hålla med. Alltså när du har samma åsikt. Den enklaste meningen är du har rätt. Det betyder jag håller med dig. Du har rätt. Mycket bra. Eller? Det tycker jag också. Det låter lite starkare. Du säger att du är helt överens. Det tycker jag också. Perfekt. Och en annan mycket naturlig mening. Ja, exakt det tänker jag med. Ja, exakt det tänker jag med. Mycket bra. Eller kortare. Stämmer, det är sant. Eller bara. Ja, stämmer. Stämmer, det är sant. Perfekt. Det här är dina medhållsmeningar. Korta, tydliga och vänliga. Och nu kommer vi till den svårare delen. Hur säger du emot? Hur säger du att du inte håller med utan att låta oartig? Ja, det är verkligen svårt. Jag vill inte låta arrogant. Men jag vill också vara ärlig. Och för det finns en enkel strategi. Du erkänner först den andra personens åsikt och sedan säger du din egen. Alltså först lyssna, sen tala. Precis. Och du använder en brygga. En mening som står mellan de två åsikterna. Till exempel, jag förstår vad du menar, men jag ser det annorlunda. Jag förstår vad du menar, men jag ser det annorlunda. Mycket bra. Eller? Det är en bra poäng, men jag tycker att... Det är en bra poäng, men jag tycker att det inte är så enkelt. Perfekt. Eller ännu mjukare, jag är inte helt säker på om jag ser det så. Jag är inte helt säker på om jag ser det så. Mycket bra. Det är ett mycket artigt sätt att säga emot. Du tvivlar, men du bråkar inte. Det låter mycket mjukare än att bara säga nej. Precis. Och en till väldigt användbar mening. Ser du det verkligen så? Det är en motfråga. Du tvivlar utan att säga emot direkt. Ser du det verkligen så? Perfekt. Det öppnar en diskussion utan att skapa konflikt. Nu gör vi en liten dialog. Jag säger en åsikt. Du reagerar. Jag tycker att det är viktigt att lära sig svenska varje dag. Du har rätt. Men jag tycker att kvalitet är viktigare än mängd. Det är en bra poäng. Men enligt mig är regelbundenhet nyckeln. Jag förstår vad du menar, men jag är inte helt säker på om jag ser det så. Mycket bra. Det här är ett riktigt åsiktsutbyte. Båda pratar, båda lyssnar. Ingen är oartig. Det känns som ett riktigt samtal. Precis. Och det är målet. Inte bråka, utan byta tankar. Nästa kapitel tittar vi på hur du motiverar din åsikt. För en åsikt utan grund låter svag. Ja, man måste ju också kunna förklara varför man tänker så. Precis det gör vi härnäst. Stanna till en stund. Har du märkt hur mycket svenska du just förstod? Det är ingen slump. Berättelser är det snabbaste sättet att lära sig ett språk. Jag har fyllt en hel bok med dem. Titta i kommentarerna. Och nu, ha så kul med resten av videon. Bra. Nu kommer vi till en punkt som gör din åsikt riktigt stark. Motiveringen. Varför tänker du så? Vad är orsaken till din åsikt? Ja, om jag bara säger jag tycker det är bra, låter det lite tomt. Precis. En åsikt utan motivering är som ett hus utan grund. Det står, men det är inte stabilt. Det är en bra bild. Och den goda nyheten är, motiveringar är mycket enkla på svenska. Du behöver bara ett ord. För att, just det. För att koppla din åsikt med din orsak. Till exempel, jag tycker det är viktigt för att det verkligen hjälper i vardagen. Jag tycker det är viktigt, för att det verkligen hjälper i vardagen. Mycket bra.
Eller, jag tänker att det är en bra idé, för att det är enkelt och tydligt. Jag tänker att det är en bra idé för att det är enkelt och tydligt. Perfekt. Ser du hur mycket starkare det låter? Du säger inte bara vad du tänker, du förklarar också varför. Ja, det låter mer övertygande. Precis. Och du kan använda det för nästan varje åsikt. Jag ger dig några exempel från vardagen. Jag tycker man ska prata mer svenska, för att man bara blir bättre genom att prata. Jag tycker man ska prata mer svenska för att man bara blir bättre genom att prata. Enligt mig är det för dyrt, för att man kan få det billigare. Enligt mig är det för dyrt för att man kan få det billigare. Och ett exempel till från vardagen. Jag tror det är viktigt att ta pauser, för att man annars blir trött snabbt. Jag tror det är viktigt att ta pauser för att man annars blir trött snabbt. Mycket bra. Det är riktiga meningar. Åsikt plus motivering, korta och tydliga. Och nu ett annat bindord. Därför. Det betyder av den här orsaken eller alltså. Därför. Just det, du kan säga jag tycker det är viktigt. Därför gör jag det varje dag. Jag tycker det är viktigt. Därför gör jag det varje dag. Mycket bra. Eller, jag tror att det är svårt. Därför behöver man mer övning. Jag tror att det är svårt. Därför behöver man mer övning. Perfekt. Ser du skillnaden mot för att? För att står i mitten av meningen. Därför står i början av den andra meningen. Ja, det är en viktig skillnad. Precis, och båda orden hjälper dig att motivera din åsikt. Nu gör vi en övning. Säg allt högt. Säg, jag tycker det är intressant för att det verkligen hjälper mig. Jag tycker det är intressant för att det verkligen hjälper mig. Nu, jag tänker att det är för krångligt. Därför gör jag det enklare. Jag tänker att det är för krångligt. Därför gör jag det enklare. Nu. Enligt mig är det viktigt för att det gör vardagen lättare. Enligt mig är det viktigt för att det gör vardagen lättare. Mycket bra, det är starka motiverade åsikter. Jag märker att mina meningar låter mycket fylligare nu. Precis. För du säger inte bara vad du tänker. Du säger också varför. Och det gör skillnad. Nästa kapitel ser vi hur du tonar ned eller stärker din åsikt. Ibland är du mycket säker. Och ibland inte så säker. Ja, det stämmer. Ibland säger jag något och är egentligen inte helt säker. Precis det gör vi härnäst. Kort paus. Du förstår svenska riktigt bra. Men att förstå och att prata är två helt olika världar. Vi skapar ett unikt 30-dagars språksystem för dig som bor i Sverige men ännu inte vågar prata. Ingen tråkig grammatik, bara 15 minuter om dagen. Du kan boka din plats nu och få 30% rabatt på kursen. Länken finns i beskrivningen. Expertly, where speaking becomes living. Bra. Nu kommer vi till en punkt som många elever missar. Hur stark är din åsikt? Är du väldigt säker? Eller är du mer osäker? Det är en bra poäng. I verkliga livet är jag ju inte alltid 100% övertygad. Precis. Och det syns i språket. Modersmålstalare använder många ord för att visa hur säkra eller osäkra de är. Alltså nyanser. Precis. Och de här nyanserna gör din svenska mycket naturligare. Vi börjar med ord som gör din åsikt starkare. Alltså när du är mycket övertygad. Du säger, jag är helt övertygad om att, eller jag är fast övertygad om att, eller jag är säker på att det stämmer. Jag är helt övertygad om att det här är rätt beslut. Mycket bra. Det låter starkt och självsäkert. Och om jag är mindre säker? Då använder du mjukare ord. Till exempel, jag tror, men jag är inte helt säker. Eller, jag lutar åt att tänka att. Eller, jag har en känsla av att.
Jag har en känsla av att det inte riktigt stämmer. Mycket bra. Det låter eftertänksamt och ärligt. Och om jag verkligen inte har någon fast åsikt? Då säger du, jag är inte så säker på det. Eller, det är svårt att säga. Eller, jag ser det så. Men jag kan ha fel. Jag ser det nog så, men jag kan ha fel. Perfekt. Det är en mycket ärlig och mänsklig mening. Du säger din åsikt, men du förblir öppen. Det är faktiskt en mogen inställning. Precis. Och i riktiga samtal är det mycket värdefullt. Ingen vet allt. Och den som visar det känns pålitlig. Jag ger dig nu några viktiga ord som du kan lägga in i dina meningar för att nyansera dem. Kanske. Det gör ett påstående mjukare. Kanske är det den bästa lösningen. Kanske är det den bästa lösningen. Mycket bra. Troligen. Det är lite starkare än kanske. Troligen kommer dessa att fungera. Troligen kommer det att fungera. Bra. Egentligen. Det betyder i princip eller normalt. Egentligen tycker jag att det är bra. Egentligen tycker jag att det är bra. Mycket bra. Och ärligt talat, det är en mycket naturlig start när du säger en direkt åsikt. Ärligt talat tycker jag inte att det är så bra. Ärligt talat tycker jag inte att det är så bra. Perfekt. Ser du hur de här orden ändrar tonen? Kanske låter öppet? Troligen låter ganska säkert. Egentligen låter eftertänksamt. Och ärligt talat låter rakt. Det är verkligen fina skillnader. Precis. Och när du använder de här orden låter din svenska genast naturligare. För modersmålstalare använder de hela tiden. Nu gör vi en övning. Säg allt högt. Säg, jag är helt övertygad om att det är rätt. Jag är helt övertygad om att det är rätt. Nu, jag har en känsla av att det inte riktigt stämmer. Jag har en känsla av att det inte riktigt stämmer. Nu. Ärligt talat tycker jag att det är lite svårt. Ärligt talat tycker jag att det är lite svårt. Nu, kanske är det en bra idé. Kanske är det en bra idé. Mycket bra. De här nivåerna gör ditt språk levande. Jag märker att mina åsikter nu låter mycket mer nyanserade. Precis. För du säger inte längre bara jag tycker det är bra eller jag tycker det är dåligt. Du visar hur du verkligen tänker. I nästa kapitel tittar vi på riktiga samtal. Diskussioner om vardagliga ämnen. Där kan du verkligen använda dina åsikter. Ja, det är testet. Kan jag använda allt detta i ett riktigt samtal? Precis det gör vi nu. Bra. Nu sätter vi ihop allt. Ingen teori längre. Nu pratar vi om riktiga ämnen. Och du använder allt du har lärt dig idag. Okej. Jag är redo, men jag är lite nervös. Det är normalt. Och det är ett gott tecken. Du vill verkligen prova. Jag ger dig några typiska vardagsämnen som folk byter åsikter om. Och vi gör det tillsammans. Det första ämnet. Är det bättre att bo i stan eller på landet? Det är en klassisk diskussion. Precis. Vad tycker du? Jag tycker att staden har många fördelar för allt är nära och det finns alltid något att göra. Men ärligt talat saknar jag ibland lugnet på landet. Det ser jag lite annorlunda. Enligt mig är livet på landet bättre för hälsan för man har mer natur och mindre stress. Det är en bra poäng, men jag tror att det också beror på vad man vill i livet. Du har rätt. Det är en viktig faktor. Mycket bra. Det här är ett äkta, naturligt åsiktsutbyte. Du har sagt din åsikt, motiverat, hållit med och lagt till ett nytt perspektiv. Jag märker att jag inte behöver så många ord, men de rätta orden. Precis. Och nu ett andra ämne. Är sociala medier bra eller dåligt? Och där har jag en klar åsikt. Säg den då. Jag tycker att sociala medier har många fördelar för man kan hålla kontakt och få mycket information. Men jag är fast övertygad om att man måste använda det medvetet. För det kan också ta mycket tid. Det håller jag med om.
Och jag skulle lägga till att det också kan vara bra för lärande. Jag tror till exempel att man kan lära sig språk bra på det sättet. Det tycker jag också. Jag har själv lärt mig mycket genom videor och poddar. Därför är jag här. Perfekt. Ser du hur naturligt det låter? Ni byter åsikter, ni håller med. Ni lägger till något. Och ingen bråkar. Det här är verkligen annorlunda än jag trodde. Jag trodde alltid att det var lite riskabelt att uttrycka åsikter på svenska. Jag förstår det. Många tänker så. Men nyckeln är att du har rätt fraser. Då blir en åsikt ingen konflikt, utan ett samtal. Det är en fin skillnad. Precis. Åsikt och konflikt är två olika saker. Och idag har du lärt dig hur du uttrycker åsikter, inte bråkar. Och en sista mening för det här kapitlet. Om du är i ett samtal och verkligen inte har någon åsikt, eller om du inte känner till ämnet, säg då bara: ärligt talat har jag ännu ingen bestämd åsikt. Vad tycker du? Ärligt talat har jag ännu ingen bestämd åsikt. Vad tycker du? Perfekt. Det är ärligt. Det är öppet. Och du ger den andra ordet. Det är väldigt smart. Det är faktiskt en väldigt elegant lösning. Precis. För du är inte tyst. Du kommunicerar ändå. Och du visar intresse. Och ett tips till. I vårt språkinlärningsprogram övar vi just den här typen av samtal. Att uttrycka åsikter, reagera, diskutera. I riktiga situationer. Inte ur en lärobok. Om du är nyfiken, titta gärna i kommentarerna. Det låter som nästa steg. Precis, då går vi nu till avslutningen. Jag är redo. Perfekt. Då går vi till slutet. Bra, då är vi nu i slutet av det här avsnittet. Och idag har du verkligen lärt dig mycket. Inte bara ord, utan ett sätt att tänka och prata. Ja. Jag känner mig nu mycket säkrare när någon frågar vad tycker du? Jag vet nu hur jag börjar och hur jag svarar. Precis. Och det är målet. Inte perfekt svenska, utan äkta kommunikation. Låt oss sammanfatta. Första delen lärde du dig de 4 viktigaste startfraserna för åsikt. Jag tycker, jag tror, jag känner och enligt mig. Enkla, klara och direkt användbara. De här 4 meningarna förändrar verkligen allt. Precis. Sedan lärde vi oss hur du reagerar på andras åsikter. Du håller med du har rätt, eller det tycker jag också. Du säger emot artigt med jag förstår vad du menar, men jag ser det annorlunda. Eller jag är inte helt säker på om jag ser det så. Dessa bryggsatser är verkligen viktiga. Perfekt. Sedan övade vi motiveringar. För att och därför. En åsikt utan orsak låter tom. Med orsak låter den stark och övertygande. Jag tycker det är viktigt för att det gör verklig skillnad i livet. Mycket bra. Sedan lärde vi hur du tonar din åsikt. Med ord som kanske, troligen, ärligt talat, egentligen. Och med meningar som jag är helt övertygad eller jag har en känsla av att. Nyanser gör språket mänskligt. Perfekt sagt. Och till slut övade vi riktiga samtal. Stan eller landet, sociala medier och du använde allt tillsammans. Det var den bästa delen. Man märker att det verkligen fungerar. Precis. Och nu kommer din uppgift. För dig och för alla som lyssnar. Okej, jag är redo. Välj idag ett ämne som du har en åsikt om. Något i ditt liv, arbete, familj, ett beslut du tar. Eller något lättare som mat, resor eller hobbyer. Formulera sedan din åsikt på svenska. Med en startfras. Med en motivering. Och kanske med en nyans. Till exempel, jag tycker att resor är väldigt viktiga för personlig utveckling. För att man ser och lär sig så mycket nytt. Perfekt. Precis så. Och skriv sedan den meningen i kommentarerna. Vi vill veta vad du tycker. På svenska.
Det är väl en fin uppgift. Man lär sig att uttrycka sig. Precis. För språk är ingen monolog. Det är ett samtal. Och varje åsikt du delar är ett steg dit. Lärandet sker inte bara här i podden. Det sker när du pratar. När du delar. När du visar dig. Och om du verkligen vill prata svenska. Om du inte bara vill läsa grammatik utan ha riktiga samtal, uttrycka åsikter, diskutera, övertyga. Titta då på vårt språkprogram. Vi tränar just på dessa stunder. Länken finns i kommentarerna. Det är nästa steg för alla som verkligen vill prata. Precis. Tack för att du var med idag. Kom ihåg. Du har en åsikt. Du har tankar. Du har en röst. Och nu har du också orden. Använd sim. Tack Per, det var riktigt bra idag. Gärna. Vi hörs nästa gång. Till nästa gång. Hej då. Det gjorde du jättebra. Nu är nästa steg att tala med självförtroende. Säkra din plats i vår 30-dagars kurs och få 30% rabatt. Länk finns i beskrivningen. Vi ses nästa gång.